Då vill jag välkomna Elisabeth Grafström, sjukhuspräst. Välkommen Elisabeth. Varför är ni här idag? Och varför ockuperar man i Sollefteå? Och varför står jag här idag? Jo, därför att det är människor det handlar om. Det är människoliv som står på spel i den hantering som nu pågår. När man har långt till det akuta, när köerna blir långa, när man har långt till den basala vården. Ja, jag står här för att jag blir så oerhört ledsen och bedrövad när jag ser hur människor idag behandlas. När jag ser den så kallade utvecklingen i samhället. Hur vi värderar och hur vi tycker det är okej att de som redan har det svårt ska få det ännu sämre. Jag berörs på flera sätt när jag möter människor i mitt arbete, på sjukhus, i hemmen och på andra ställen. När jag ser och hör berättas hur människor kämpar i sina sjukdomar. Inte minst med alla resor och med all väntan. Och till och med att man får vända tillbaka utan att få någon behandling. Det gör ont i mig att se hur människor fraktas kors och tvärs över hela länet för att den vård man tidigare haft nära till och som var självklar nu inte finns. Jag märker en stor skillnad på Sollefteå sjukhus idag. Tidigare så såg jag inte ambulanspersonalen så mycket. Nu händer det ofta att jag ser hur de hämtar patienter för att åka mest hit till Sundsvall för någon form av behandling för att sedan åka tillbaks till Sollefteå. Det är inte lätt för patienterna och jag tycker inte att det är rätt att multisjuka äldre och andra ska behöva ha det så här. Jag har varit med om att flera har sagt nej till behandling på grund av att resorna blivit för långa och arbetsamma. Tyvärr valt att dö. Även om en viss person ifrågasätter detta jag säger nu. Men så är det faktiskt sant. Och jag står här idag som representant för hela sjukhuskyrkan här i länet. Som finns nu på tre ställen. På tre sjukhus, Sundsvall, Övik och Sollefteå. Vi vill tillsammans med er vara en röst för dem som själva inte orkar ropa. Och tillsammans med er kämpa för en fullgod, nära, jämlik akutsjukvård för alla i hela länet. Som det är nu så är det ju så att vi alla i hela länet påverkas av denna nedrustning. Patienter, men även personal får ju just nu illa. Och vi finns till för och finns med alla som behöver stöd. Och jag står också här idag för att tillsammans med er kämpa så att vi får tillbaka synen på allas lika värde. För mig, liksom för många andra, så är det en gåta hur man i regering och riksdag kunde ta det förödande beslutet att driva all offentlig sektor som en samling företag med vinst. NPM, om ni hört talas om det. New Public Management. En ekonomisk styrmodell, ny offentlig förvaltning. Och målsättningen där det är att alla verksamheter ska vara lönsamma och vinstdrivande i stat, kommun som i landsting. Där professionen nu fråntagits möjlighet att kunna påverka och utveckla innehållet i sitt arbete. Man satsar som vi hörde på dyra chefer långt ifrån verksamheterna. Här har vi bland annat exemplet länsklinikerna. Resultatet som vi ser är hur hela offentliga sektorn raseras.
skola, vård, omsorg och polis med mera. Och jag ryser ända in i kroppen när jag hör hur man kallar människor för produktionsenheter, kunder och brukare. Det är allvarligt att man ser på människor på det sättet. Så jag står här för att kämpa om att få tillbaka synen på att vi alla är människor. Medmänniskor som är satta här på jorden till att göra det bästa för varandra. Den kristna människosyns tanken om allas lika värde känner jag viktig. Att de gåvor och de resurser jag har är till för allas bästa. Att vi alla behövs med de gåvor och de egenskaper vi har. Och observera, det står så här, den svagaste delen är nödvändig. Den svagaste delen är nödvändig i hela detta sammanhang. Så när girigheten, maktbegäret och egoismen tar över handen, ja då slutar ju som vi märker ett samhälle att fungera. Att behandla varandra som vi själva vill bli behandlade, ja det är en bra väg. Då behöver ingen känna sig mindre värd. Det finns också mycket som ger oss hopp i det här. Tänk bara på vad mycket kreativitet och många goda krafter vi har fått se under den här tiden som vi har kämpat. Hur människor, företag, föreningar med flera ger av sin tid, pengar och andra resurser. För vi vet ju att en annan vård är möjlig och att vi tillsammans så kan vi bygga. Tack för att vi får vara här hos er i Sundsvall idag. Kampen den bara går vidare. Den har bara börjat. Och Gud välsigne er alla. Tack.